Gustav Hansson. Ja, han försöker igen och den här gången får han i den, Hansson. Trots flera försök. Hansson in i mitten stannar och skjuter. Absolut mest tid på golvet. Kungsboll i rea. Fin boll in under korgen. Hansson fintar, hittar en tvåa. Poäng i matchen. Går förbi Gutenius. Åh, hookar i. Det är 11 poängs ledning. Inte 12. Nu är det Gustav Hansson. Det sitter inte. Butter. Ut till Hansson igen. Nu är det 3-poängsförsök. Och den här gången sitter den. Gustav Hansson igen. Gustav Hansson. Sänker den tvåa till. Hansson, härlig boll in under korgen. Var ungefär när Hansson går upp för tre, sätter den. Gustav Hansson. Hansson debatter igen och så en dunk. Trepunktsförsök, lyckat sådana. Gustav Hansson. Det skiljer bara en poäng när Hansson skjuter en trea. 8 poäng nu på Pelsiger. Där Hansson kommer och lägger i den. Och får Hansson. Ja, han får i den. Hansson. Lång trea som sitter där. Vad stämmer som man ska göra. Fin move av Gustav Hansson. Stamfalla. Butler sätter en hög screen. Gustav Hansson går upp. Oj, det var ytterst nära steg till där, men han lyckas reda upp. Hansson för tre. Där sitter Gustav Hansson. Gustav Hansson, du passar därifrån. Och då sitter den där istället. Nu har vi att Luleå får chansen att skjuta en. Gustav Hansson får fart, stannar. Och det där var kostsamt, den passningen som Arvidsson slog till. Så det vi får träna. Lågbudget amerikan, om vi säger så.
passning fram till honom och det där gör han jättebra. Runt en skrin, han kommer runt två, han kommer runt tre. Shine jagar honom och då byter Andrew Smith och den där passningen är riktigt, riktigt bra. Hela tiden har bollen här igen. Får en screen från Well. Går upp på straffkastlinjen, sätter poäng. Gustav Hansson. Sänker en trea väl. Hansson. Ja, plockar in över halva också. Det går ju till Travis och Strapovic. Fylla i appen. Där borta med Adam Johansson och Lutan. Dubblar man, då är någon öppen här och det är Butler som helt plötsligt börjar förflytta sina situationer nära en steg. Finne Gustav Hansson skjuter utifrån en lång tvåa som han satt på. Han gjort två poäng i den här matchen. Hansson nu med sista sekunden. Oj, oj, oj! Han har inte missat någonting den här mannen. 12 poäng.